allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. På eran förfrågan så kommer vi idag att öppna L'Oréal Paris egna adventskalender. Jag trodde att den var öppnad, nej, jag hade tagit bort sliven. Och det här är alltså en kalender som är mer eller mindre bara smink, eller har i alla fall varit tidigare år, och den är så himla tjusig i år tycker jag. Vi har börjat öppna riktigt, men gud, är det ännu mer eller? Det var en till här nere. Vi har ju öppnat riktigt många adventskalendrar vid det här lagret. Men ni är så många som har frågat om vi kan öppna L'Oréal Paris. Jag har en lös fläta här bak idag som kommer störa mig. Det här är alltså en adventskalender som jag har öppnat några år. Den har varit bra tycker jag. Den är i mellansegmentet i pris, men generellt bra. L'Oréal är ju också i mellansegmentet. Inte jättebilligt, men inte heller dyrt på något vis. Och den här ska vi testa tillsammans idag. Och jag hoppas att ni är taggade. Om du inte vet vem jag är. Hej, jag heter Margareta och jag har öppnat hundratals adventskalendrar genom åren. Jag gör sminkcontent, jag vloggar, vi fular oss på Instagram stories, ni fattar. Jag gör roliga skits på TikTok, ni förstår, som alla andra. Så om du inte vet vem jag är, tjing tjing, och glöm för tusan inte bort att prenumerera. Jag gör så mycket rolig content som du definitivt inte vill missa. Nu hoppar vi in i den här. Om ni hör mig snurra och snövla, alltså jag kan inte skita i att filma adventskalendrar. Det känns som att jag har varit sjuk för alltid nu. Men adventskalendrarna ska öppnas, så jag ber om ursäkt om det är lite snörvlande eller hostande eller så. Ni får helt enkelt överleva det. Det är det eller inga kalendrar som gäller. Nu kör vi, hörni. Lucka nummer 1 i L'Oréals adventskalender. Jag vill också säga att jag lämnar en reklamlänk här nedanför. Så om du är sugen på handlaren så kan ni gå direkt via reklamlänken och jag får lite provision. Ettan har vi här. Väldigt, väldigt gullig adventskalender i år måste jag säga. Den är jättefin. Först ut så har vi L'Oréals flytande läppstift. Den här är i full storlek. De här heter Liquid Lipstick Rouge à la bleu bleu liquid. Jag kan inte prata franska. Det här är 420 som är deras klassiska röda. Formen på de här är fina. Jag har inte testat dem jättemycket. Jag har testat dem, men jag har inte testat liksom så alla färger eller så. Och vem älskar inte en riktigt bra röd läpp alltså. Okej. Full storlek hade vi där. Vi hoppar vidare till lucka nummer 2. Jag ska se här, plupp. I lucka nummer 2 så har vi en full storlek i sminkväg till. Någonting säger mig att den här kommer vara riktigt vass i år. Det här är L'Oréal Paris Infallible Grip Precision Felt Eyeliner. En jättetrevlig eyeliner i pennformat. Ni vet att jag gillar verkligen det här formatet. Jag säger alltid det, ska ni börja med eyeliner så börja med en sån här typ av penna. Det är en fälttipp, alltså som en liten svamp. Det betyder att tyvärr brukar vad ska man säga, spetsen till slut inte bli amazing. Jag gillar såna här med små hårstrån bättre för att de håller över tid längre. Men det här är en bra eyeliner, framförallt så är formulan otrolig på ögonen, sitter jättefint. So we like that. Vad letar vi efter? Trean har vi här borta. Det var både jättelätt och jättesvårt att se i den här vart de ligger någonstans. I lucka nummer 3 så har vi den första som inte är en full storlek. Ice-ki-bice-ki. Nej, vad ska jag? Allt behöver inte vara det. Det här är Primelab, deras Pore Minimizing Primer. Och det här är en sån här primer, ni vet, som är lite silikonig. Ska liksom typ täppa igen, du vet, om man har mycket textur eller porer och så. Så att man får en jämnare yta. Den här har också AHA, LHA och BHA i sig. Inget starkt, men det gör att det också ska hjälpa till med porerna över tid. Jag har inte speciellt mycket porer och har aldrig haft några problem med mycket med textur och så. Den texturen jag har är på grund av att jag är torr, typ du vet att man känner sig lite förlagning och torr så. Men inte den här typen av textur, så jag kan inte säga helt säkert. Jag vet att den är ganska populär, jag vet också att den är ganska nedmattande. Många som har problem med stora porer är också väldigt oljiga, och det är ju helt enkelt för att porerna är ju de som där oljan kommer ifrån liksom. Så om man har mycket oljeproduktion, stor sannolikhet att du har stora porer. Det är inte alltid en sanning, men du vet, om man generaliserar lite. Många tycker om den. I'm sure it's good. Alltså jag gillar generellt sminket från L'Oréal väldigt, väldigt mycket. Det enda som jag är skeptisk till, och det gäller egentligen hela marknaden, är att jag tycker att priserna börjar bli lite höga på en del produkter. Alltså det är snart inte ens budget. Många saker är fortfarande väldigt billiga. Typ läpppennor, eyeliner, mascara och så. Men en del typ basprodukter och sånt, de börjar liksom att... Men det börjar också alla företag, så
det går inte direkt att klandra L'Oreal liksom. Men formulamässigt och så, fantastiskt. I nästa lucka så har vi en av världens, om inte världens mest sålda mascaror, i alla fall om man tittar på de olika variablerna. Det här är telescopic mascara. När jag gick på högstadiet typ, nu gissar jag lite, högstadiet, gymnasiet, nej jag vill säga högstadiet, då var det här all the rage. Alltså på en nivå att det här är det coolaste du kunde ha. Och det här är fortfarande en av världens mest, om inte världens mest sålda mascaror. Det är en helt otroligt speciell wand, alltså själva mascara där, nu har jag lock för öronen, jag måste bara nej men du vet där själva mascaran sitter på. Det separerar otroligt fint, man får otrolig längd. Så fin, har inte använt på flera år. Borde definitivt spara den här och testa om. Men en superfavorit hos så himla många människor. Och det kan, alltså när den är en sån favorit hos så många människor, den kan liksom inte vara dålig. Femma har vi här nere. Det ser ut som att det också skulle kunna vara en liten mini, fast den är ganska tung. Det här är nog en ögonskugga. Eller en sån här liten, vilka he. Du behöver inte gissa, Margareta. Vi kommer snart att ta reda på det. Men jag vill ju så gärna gissa. Håll käften. Okej, okay. Då ska vi se. Vi ska se om jag har något humör kvar trots att jag är trött och sliten och sjuk och febrig. Och... nej, jag har faktiskt inte feber precis nu. Hade i morse. Vi ska se här. De här är jättefina. Det här är deras oil eyeshadows. De här går att applicera både blöta och... blöta och torra. Jag vet inte om de själva... marknadsför dem så, men det går 100%, både blöta och vattniga, blöta och torra, sjukt fina ögonskuggor, perfekta också. Det finns några färger som är så fina som highlighters. Det här är i färgen Stunner 26, jättekul tycker jag, än så länge en jätterolig och jättefin mix på den här lilla kalenderluringen. Okej, vi kör lucka nummer 6. Vi ser här. I lucka nummer 6 så har vi ett läppstift. Min favoritformula från L'Oreal's läppstift är deras Paradise. Du vet de här lystergivande, du vet så. Men det här är deras original. Vi har fått den i, det är Color Reach heter formulan. Vi har fått den i 630 Beige Anou. Jag ser här om jag kan få bort den här lilla plast. Oj, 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 chicken tjusig liten färg. Jättefin färg. Och den här komponenten känns aslyxig tycker jag. Den är liksom ganska tung. Den klickar i fint, ni vet så här. Ja, den här är bara Color Reach-serierna ifrån L'Oreal, otroliga. Som sagt, de gör läppstift och sånt jävligt bra alltså. Kanske bäst i hela segmentet, ärligt talat. Okej, vad var det då? 3, 4, 5, 6 7an, den har vi här. Den var stor. Det var vad hon sa. Åh, gud vad roligt. Okej. En av de bästa produkterna L'Oreal har släppt någonsin har ju kommit till Europa senaste året. Och det här är deras Lumi Glow Shell. Den brukar det finnas i USA. Alla och hans morsar vet varje gång någon i närheten var i USA. De bara, ni måste köpa en glow shell. Och vi har fått den i medium glow. Den här kommer passa de allra flesta. Det finns också light och deep glow eller dark glow. Jag vet inte vad den heter. Det här är en... typ highlighter hybrid med primer. Det är en lystergivande produkt som är fantastiskt fin i din foundation, under din foundation, på din foundation. De här är så jävla bra. Helt ärligt, sjukt, sjukt bra. Roligt att de har med den i kalendern. Och på tiden att de har tagit någon av de här bästsäljarna ni vet från USA och tagit över dem till Suez, jag tänkte säga till Europa. Det tycker jag är nice. Speciellt eftersom, alltså det borde vara tvärtom. L'Oreal Paris, alltså Paris. Sist jag kollade, that's fucking Europe. Varför får amerikanerna alltid the special treatment? Det är som löspudret ifrån Maybelline. Man bara, gumman. Varför får amerikanerna bara det? Okej. Sorry för snorklandet, men annars kommer snoret att rinna. I lucka nummer 8 så har vi en liten eye mask. Tror jag att det är på grund av storleken. Och de här är skittrevliga också. Det här är deras Hyaluronic Acid Cooling Eye Serum Mask. Det är sån här ni vet som man lägger under. De här är jättefina, väldigt återfuktande, väldigt plumpande, väldigt lystgivande. Är perfekta att ha i kylskåpet för att de alltså lugnar verkligen huden och ger så puffar av. Which I like. Det här med att jag har hört att det inte är bra, du vet att man ska, gud jag håller på att stoppa in den här i örat, det var inte meningen. Men att man inte ska, ni vet, fixa sådär i öronen, men jag kan inte annars så jag hör inte vad jag säger själv. Nio, det här är en penna av något slag, läpppenna eller kajal.
läppis. De här är jättefina, exakt den här färgen pratade jag jättenyligen om på TikTok. Den här är så fin. Det här är deras Color Rich Le Lip Liner. Och det här är Beige Anu. Samma då som den ska matcha läppstiftet 630. Det här är en svin fin läpppenna. Det är den här vaxiga formulan som jag älskar. Vi pratar om det ofta, gör att jag gillar träpennor på läpppennor. Vaxet gör att de sitter längre, håller bättre. Får läppstift att hålla på plats. Fantastisk läpppenna. Än så länge får den här kalendern, jag har inga klagomål. Det här är en fantastisk kalender hittills. Och vill man ha smink så är det här en jävligt bra contender, kan jag säga. Hoppas att det fortsätter så här bra. Lucka nummer 10. Jo, 10. Där har vi första hårgrejen då. L'Oréal Paris har ju allt. Hudvård, kroppsvård, ansiktsvård, smink, alltså allting. Det här är L'Oréal Elvital Dream Length Restoring Shampoo. Hoppas verkligen att vi får balsamet. Det är en ganska nice. Nu har jag hicka också. Det går så där bra för Maggisens kropp idag. Det här är ju ett av deras mest sålda shampoo balsam. Jag hoppas verkligen att balsamet kommer. Ni vet att jag hatar att testa bara shampoo, bara balsam, om det inte är typ så ett detox shampoo eller en hårmask eller så. Och han här går inte att snurra upp. Varför inte? De här luktar sjukt gott. Jag har inte testat något från Elvital-serierna på ett tag. I alla fall inte den här. Men den lila serien, ni vet, som är helt lila. Otroligt, vilket budgettips. Kan definitivt tänka mig att testa. Alltså jag är ju team. Allting finns i alla prisklasser. Du kan hitta ett skitbra billigt balsam och shampoo. Inga konstigheter. Men det finns så mycket dåliga. För att det är dyrt med hårvård. Det finns så mycket dåliga, så du måste sålla jävligt bra och inte nöja dig vid dåliga shampoon och balsam. Men om jag ska vara helt ärlig, de lila ifrån L'Oréal, som jag fan, jag tappar namnet på dem nu, de är helt otroliga. Och det, mitt hår mår skitbra av dem. Så ja, så är det. Jag gillade verkligen de här nya som de släppte också, ni vet. De släppte typ en Bond-serie. De är silvriga och så har de lite rött på sig så här. Som var typ en liten så här dupe på typ Olaplex eller så. Jättetrevliga. Alltså jättetrevliga. Den pre-shampoo-behandlingen eller så. Otrolig. Okej, i nästa lucka så har vi en mini mascara. I lucka nummer 11 har vi alltså Lash Paradise. Och det här är en av deras bästsäljare också. Personligen så föredrar jag till exempel Telescopic eller någon av de andra. Men den här är nice. En liten, it's just a baby. We like babies. Lucka nummer 12. One and a two and a three and a four. Jag gillar den här lilla, jävla. Jag kommer lära mig att göra snyggare flätor och sånt över tid. Men jag vill bara ha den på mig nu varje dag. Så ni kommer se den i alla videor nu. Oh, vilken fin färg. De här är också fina. Det här är L'Oréal's Grip Gel Automatic Eyeliner. Alltså de här är jättefina. Jag har inte testat den blåa, så det var ju kul att den kom. Jag har bland annat testat den med typ olivgrön, en svart, en brun. De här är superfina. Det är väldigt enkelt att göra en sån här look. Jag har, det här är LO Cosmetics Crayon i Siren. Men att kunna göra en sån här en look, en face look, det, jag har bara använt den på och mascara liksom. Och de här är jättefina att använda tre. Jättekul eller? Kul med blå också. Personligen så tror jag att blå är någonting som många tycker om. Undrar om jag måste bara lägga den här ner. 13 är liksom så jävla stor. Vänta en sekund, jag ska stoppa upp den igen. Här har vi solskydd, kom igen. Ja, åh det här är jättebra. Ni vet ju att jag är väldigt kinkig med solskydd. Jag använder de solskydden jag använder och så vidare. Men den här, Revitalift Clinical SPF 50. Det är en vitamin C-produkt. Och ni vet att jag älskar inte vitamin C-produkter. Men det är så lite vitamin C den här. Så att det bryr inte sig min hud sig om. Men den här är så bra. Den är, lyssna. Den är så himla rinnig och tunn. Jättefin under smink. Jättefin på somrarna. Blir liksom, sjunker in fort trots att du är varm och svettig och sånt. Helt otroligt solskydd. Ni ska använda solskydd året runt. Det spelar ingen roll vad ni säger. Jag tänker inte ha den här argumenten. Använd solskydd om ni inte vill få så cancer eller hudpigmenteringar eller andra hudåkommor som man får utav solen. Svinbra solskydd. Jättekul att det är just den som är med, tycker jag. 14 har vi här. Varför använder, jag håller i spaten, lägger ner den och använder sen naglarna ändå. Ibland undrar man ju vad det är som går runt i mitt huvud. Vi har fått en fullstorlek till, alltså L'Oréal. Det är typ bara fullstorlekar, det är en mascara.
Och det är den här. Och primern. Allt annat hittills är fullstorlek. Teleskopik, stå still. Vi har fått Lash Paradise Lash Primer. Det här är en sån här vit primer som du ska ha under din mascara för att få extra mycket skydd mot fransarna, näring till fransarna, men också att det blir mer liksom tjung av allting. Och den här är jättepopulär, vet jag, för att det är väldigt många som har känsliga ögon som även tycker om den här. I like that. Här nere är Fenton. Nu ska jag se här med, om jag får ut den så att säga. Oj, oj, oj. Fullproppat. Det var en till ögonskugga då. I like that. Eller I think I like that. Hoppas att det är en fin färg. Nej, det är ett rouge. Åh, ett fullstorlek av deras Le Blush i 145. Det är en klassiker. Det är en sån här neutral rosa ton som är lite brickig i färgen. Alltså den är lite smutsig, lite muted. Jättefin. Passar för många hudtoner. Kanske upp till en medium eller lite mer. Jättefint. Det beror lite på hur mycket blush man vill ha. Men den har en vit bas, så går det inte för alldeles för mörka människor liksom. Eller för mörka hudtoner helt enkelt. Då kommer den inte att funka. Eller då kommer den funka, men du kommer se ashy AF ut. Okej. 16. Oj. 18 och 8 då. Vad har vi här då? Vi sätter tillbaka dig, gumman. 8 har vi öppnat. 18 ska vi snart öppna. Stoppa dig där. Var det här 16 sa vi? I den här, åh, inte bronset. Vi har pratat om det här. L'Oreal har på riktigt 1000 produkter i sitt sortiment. Jag vet inte om det räcker. Det här är deras Bronze to Paradise Back to Bronze 03. Det är en jättefin bronzer på alla sätt och vis. Men vi behöver inte ha en bronzer i en kalender. Det exkluderar alldeles för mycket människor. Och det tycker jag är synd. Med det sätt så har vi fått Back to Bronze som är deras medium shade. Så absolut inte den ljusaste, men inte heller den mörkaste. Formulan jättefin, superfin produkt. Jag bara är lite over. När man har, återigen, är man ett litet företag och har en bronzeri för att man har ett litet sortiment, då kan jag liksom verkligen, du vet, that's fine. Men om du är ett stort, globalt, miljard företag som L'Oreal, I'm sorry, put something else. Put something else. Okej. 17 har vi här då. Här är något tungt. Åh, det är det! Nej! Okej, vad är oddsen? Det trodde jag inte skulle komma i den här kalendern. Det var den här serien då som jag pratade om. Det här är L'Oreal Elvital Bond Repair. Och det här är då pre-shampoo-produkten. Den här har man alltså i håret innan man liksom schamponera det, låter det sitta. Och sen går man och schampo, balsam och mask och hit och dit som vanligt. Den här är jättebra ifrån den serien. Åh, luktar så gott också. Inte typiskt Elvitalit tänkte säga, så den luktar inte jättestarkt. Den är också väldigt unisexig om det är så att någon inte, du vet, så gillar blommor och flamingos tänkte jag säga. Men du vet så här, woo, färg. Jag vet inte, blommor och sånt, jag orkar inte förklara mig. För mig, saker som doftar, du vet, så sött och fruktigt och sånt, för mig är det färgglatt och makes sense i huvudet. Den här är sjukt bra i alla fall, jättekul att den var med. Jag kunde faktiskt verkligen inte tänka mig att den var med i den här. Så det var ju extra kul när jag redan sa hur mycket jag tycker om den. 18. Vi kommer la inte få den där jävla balsamet dock, det stör mig lite. Åh, här var favorit läppstiftsformulan. L'Oreal har jättemånga läppstiftsformula. Det här är mina favoriter, de heter Glow Paradise. Vi har fått den i en Mulberry Ecstatic. Det hade passat så bra till min look idag, tror jag. Det är en mörkare röd, men de här är, ni vet, lystergivande och inte fullpigmenterade. Så var inte rädda över att det är en väldigt mörk röd. Den här ska jag behålla, den hade passat perfekt till dagens look. Jättefin, formulan otrolig. Otrolig. 19. I lucka nummer 19 så har vi en fullstorlek primer. Det är jag ganska säker på att vi fick förra året också. Det är ganska mycket som är liknande förra året. Det här är deras Prime Lab 24 Hour Matte Setter. Och det här är då den nermattande primern. Ingenting för mig, men en rolig produkt ändå. Oljiga personer, det är ju ändå den vanligaste hudtypen. Kanske inte här uppe i the Scandi countries, because we have it so damn cold. Men generellt. 20. Åh, de här läppglansen är jättefina. Jättefin färg också. Det här är deras lippgloss. Jag vet inte vad de här heter. De är alla, jag vet inte om de bara kanske heter plumping gloss. Jag är osäker, men det här är i alla fall deras plumpande läppglans. Eller jag antar att alla i den här typen, nu blir jag osäker, men jag tror det.
Jag är 99% säker på att det här är deras plumpande läppglans. Det kanske jag kan känna på doften. Ja, luktar lite pepparmint. Jag vill ändå säga att jag vill vara säker på att det här är deras plumpande läppglans. Genomskinligt med massa sparkles. Något av det finaste vi har på vinterhalvåret. Älskar, älskar, älskar förpackningen, färgerna. Jag har en ljusrosa som är... Chef's kiss. Jag använder mina L'Oreal-produkter alldeles för lite. Älskar massor från L'Oreal. Och man byter påmind när man öppnar sina kalender. Hoppas att det här är balsamet då. Yes! L'Oreal har i alla fall lyssnat. Det här är då deras... Okej, tekniskt sett så heter den Super Detangler. Men jag är ganska säker på att det är balsamet. Även om den heter något annat. De här ska jag nog faktiskt... spara och testa så jag kan ge en liten snabb recension. För att är det någonting som vi vill ha bra recensioner på, så är det billig hårvård. Och jag tenderar faktiskt verkligen att använda dyrare hårvård, för att det är det som har funkat för mitt hår allra bäst. Det betyder inte att det inte finns billiga hårvårdsprodukter som funkar, utan jag har bara hittat snabbare favoriter bland dyrare varianter. Förstår ni vad jag menar? Men jag ska nog definitivt testa dem. Men det blir lite senare, för att jag har lite annat att testa just nu. Men jag ska spara dem i alla fall. Lucka nummer 22. 2, 2, 2. Sheet mask. I samma hyaluronic acid serie som vi fick ansiktsmasken, så har vi också fått deras replumping sheet mask. Jag har testat eyepatchesarna mycket mycket mer. Jag är inte så himla mycket sheet maskig längre. Jag använder det mest när vi är på semester, eller om jag verkligen har typ så semester, vilket är så en gång om året. Alltså en dag om året, en timme om året typ. Och det blir ju inte så många sheet masks att använda på den timmen. Men de här är jättepopulära. Hela serien är väldigt populär. Hyaluronic acid serumet, och det är otroligt poppis. Med all rätt skulle jag säga. Lucka nummer 23. Där har vi en... det här är en av deras nya... Nej, det var det inte. Jag bara skojar. Det här är i alla fall deras Infallible Brows Volumizing Eyebrow Mascara i Clear. Så det är en brow gel. De har släppt en brow lamination. Blup, blup, blup. Jag trodde att det var den. Det var det inte, men... En clear brow gel, alltid en bra idé. Och sen öppnar vi då sista luckan i L'Oreals adventskalender. Och nu är det så att jag vill ju alltid att det roligaste ska vara i sista luckan. Och det kan jag säga att jag tror inte att det är i den här. Jag hade hellre sett några av de andra lite roliga produkterna i den. Men om kalendern är bra så kan jag ursäkta det. Okej, inte dålig. Det här är deras nya panorama mascara. L'Oreals senaste mascarasläpp som har blivit otroligt, otroligt populär. Den här heter, alltså det är en volymmascara som har en liten kon så här. Varför jag öppnar den är för att jag har faktiskt inte testat den än. Och jag kommer definitivt att behålla den här. Den ska jag testa direkt kan jag säga. Och med det sagt så har vi öppnat L'Oreal Paris adventskalender 2024. Generellt svinbra. Svinbra! Jag har i stort sett inga klagomål. Det är några stycken resestorlekar. That is fine. Inga tråkiga utfyllnader. Vi har schampot, vi har balsamet. Jag älskar den här pre-shampoo-grejen. Den tror jag jättemånga av er kommer tycka om. Roligt med smink. Sånt som de flesta kommer använda. Inga överdrivna mängder läppprodukter. Så det är väl bronsen som sagt som jag kanske har ett litet skibajski på. Men det är... minimalt med icy-bicy ändå i den här. Och jag tycker verkligen om den. Vill ni ha en bra sminkkalender, eller vill ge en bra sminkkalender, du vet, till dotter, syrran, brorsan, kompis, gudfar, gudmor, ni fattar vad jag menar. Vem det nu än är som vill ha det, så tror jag definitivt att ni kommer tycka om den här. I många olika åldrar också, inte bara den yngre eller äldre generationen. Jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Tryck jättegärna tummen upp på alla kalendervideor också som du tittar på. Och för tusan, glöm inte bort att prenumerera. Tack för att ni tittade idag, så syns vi igen i min nästa video. Hej då!